Ja, en jätterolig idé. Vi ska göra levande charader, fast man ska göra färger istället för saker. Det låter jätteroligt. Men då börjar jag. Brun. Grön. Brun. Nej. Gul. Brun. Grön. Brun. Hallå, blå. Okej, nu är jag. Vänta lite, vänta. Jag tyckte det var lite fusk här. Du bor ju här, så du kan ju hämta kläder och sådana här.